Du flög! Du flög! Han prejade in mig i räcket! Alltså... Du är ute i skogen. Det var den lastbilen. Välkomna ska ni vara till en sprillans ny video här på min kanal. Hej Softis! Tjena. Tjena! Idag ska vi bygga lastbil. Ja, igen. Ja, idag ska jag bli riktig långtradarchaufför. Lastbilschaufför. Långtradarkörare. Jajamän. Jag ska nämligen köpa släp. Gott och folk. Hej och välkommen till släpbyggare Whippet. Goda pengar på G här. Hur gör man det här nu då? Man går in på köp av släp, va? Sen trycker man på curtain sider här, va? 380 000. Jag tog ut lån här i förra videon på 3,6 miljoner. Det blev dyrt. Jag förstörde ju hela min lastbil av någon anledning. Vi behöver inte prata mer om det. Men jag tog ett släp. Jag tog ett lån väl i panik då. Och nu har jag mycket pengar kvar. Ja, du har en del kvar, ja. Ja. Så att jag tänkte ta och wasta dem på ett släp. Ja, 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 ja. Var vill du köpa släpet, står det? Men vänta nu, kan man inte pumpa det också? Anpassa konfiguration, eller? Ja, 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 ja. Ja, för fan. Ja, bra. Sen skulle jag börja med att trycka på lastbilsikonen ner till höger. Se alla fordon. Ja. Ah, där är min fordon. Ja, så du ser vad som händer. Okej, okay, ja, nu då. Kan man trycka på det här uppe? Kopplingstyp? Ja. Det var bara en. Det var bara en, okej. Okay. För vad jag vet är så att ju större släp du har, desto mer pengar får du. Ja, stomme, det var bara en. Åh, här har vi en axel, två axlar, mellanrum. Vad är skillnaden? Jag är inne i samma meny här och tittar. Två axlar, mellanrum är tydligen det är mellanrum mellan bakhjulen. Ja, men, precis. Vi tar den. Jag tror inte det gör superstor skillnad om det är ett litet mellanrum. Jävlar! Nu tryckte jag på bekräfta. Förbannat. Ja, bara gå in igen. Ja. Det såg vettigare ut. Jag tryckte på bekräfta för. Anpassa konfiguration. Ju fler axlar du har, desto tyngre grejer kan du ha. Ja. Så, och sen bara, tar vi... Bara två med mellanrum, det är det största du kunde ha då. Oh. Ja, ja, okej. Okay. Men varför? Jag vill ha skräddarsydd färg. Ja, men det finns. Ja, custom, ja. Ett och två. Hur var det man bara applicera ett förval av färg? Ha! Fast det här kan inte vara samma färg som jag på min bil, kan det vara det? Ja, men det är ett annat material, vet du. Ja, då får vi dra ner den lite mörkare sådär då. Det är ju typ presenning. Presenning? Presenning. Presenning. Ja, och här är själva tillbehörsgrejen då. Välj en punkt. Ja. Brandsläckare där fram. Det måste man ha. Så då tar jag det. Tycker jag. Jag tycker att man måste ha det. Vad är det där för någonting? Vad är det här? Standard. Jaha, det var det jag standard på. Okej. Här är enkel sidoskydd. Den var också standard på. Den där det stod standard. Ja. Hade inte du exklusiv där? Nej. Den var inte upplåst eller fanns den inte? Tillgänglig level 9 kommer det någonting. Aha, okej. Okay, ja. Men det är däck här nu. Trailmaster. Eller 385 Elemental. Ja, Elemental. Där blir de. Grejer. Oh, fy fan, vet du. Nu snicksnackar vi. Standard. Jag har inte varför jag lägger pengar på fälgar här om jag ska vara helt ärlig, men skitsamma. Ja. Nej, det är absolut minst viktiga. Ja, men det är why not, tänker jag. Okej, okay, så det fanns typ här en plastlåda med vattentank. Den ska vi definitivt ha. För fan. Kolla, vet du, kolla hur mycket plastlådor med vattentank jag kan ha. Men, vänta nu, måste jag välja däck på alla sidor? Nej. Nej. Men den där plastlådan får du välja på båda sidorna. Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag valde plastlådan på båda sidorna. Här är någonting. Vad är det här då? Standard Eco. Oh, den var lite mörkare. Den tar vi ju. Ska ju köra ett jobb här också. Ja, gott och folk om. Det är inte bara pimp. Utan vi håller på. Jag är färdig nu. Bekräfta. Så. Nästan att jag säger det. Hur gör man nu då? Bekräfta och sen. Fan, höll jag på att köpa den. 465 000 blev det. Köp. Ja. Närmaste stora stad här nu då. Vad vill du lagra släpet? Ursäkta? Men du vill ju använda det. Ja, men jag kan inte det tydligen. Då... Göteborg då antar jag.
Ja, det måste du ta. Frågan är ifall du får den påkopplad, om du får det valet eller inte. Jag hoppas du får det valet, annars måste du fast travla till Göteborg och hämta och sen tillbaka hit igen. Släpet har köpt och kommer att parkeras i valt garage. Du kommer åt det via släphanteraren, okej. Okay. Ja, då tack. Måste du fast travla dit. Det var väl ett jävla sätt kan jag tycka, eller? Ja, det var ju inte så snällt. Då får jag ju snabbresa dit då. Ja, det är inte så mycket annat att göra åt det. Nej, jag tänker att det är väl bara snabbresa till GBG. Sticka och hämta mitt släp och... Och så fast travlar jag in till Paris och hamnar vi på samma ställe. Ja, äter lite chokladbit så länge. Ja, okej. Okay. Och så fixar jag det här med släpet och så återkommer vi i Paris. Mm. Du flög! Du flög! Han prejade in mig i räcket! Alltså! Du är ute i skogen. Det var den lastbilen. Du... Nu måste jag bärga tillbaka där jag kommer ifrån. Du måste ta lån. Det måste jag, för det har varit 100% på lastbilen och 70% på släpet. Jag vet inte om man fick med det här. Åh. Ja, jag hoppas att jag fick med det. Lite grann i alla fall. Fy fan, 2,4 miljoner kostar det att laga. Ja, jag tar och fortplanterar, men jag tar och fort åker tillbaka här då. Det är mitt första lån någonsin. Vet du vad? Jag tycker vi tar ett jobb där inifrån. Vi bara tar ett på liksom så här. Så att vi blir klara. Jag såg inget jobb här faktiskt alls. Okej, vi återkommer då. Låt folk. Här sitter man i sin lastbil. Ja. Sitter jag här med... Förnedrad, nerpissad. Med någon annans släp. För Softis glömde säga att man skulle trycka på välj ditt eget släp när man tog jobbet. Ja, jag tänkte att det där ser han väl. Nej, det gör jag väl inte. Jag har ju tagit uppdraget från dig nu 10 gånger för att jag inte har ett eget släp. Så jag har ju bara tryckt på samma knappar. Ja. Mm. Vad händer då? Fick det där nerpissade släpet här. Ja, det var exakt det jag fick. Och vad har vi på där då? Vi har... Jävlar! Nu är det någon som... Det var någon som skulle... Det var någon som körde ut här precis. Jag skulle... Kan inte de bara... Ja, kör över dem. Så. Ja. Flytta på dig nu. Kör över. Ävla medborgare. Försvinn från mitt liv. Så alltså, det är medborgare? Fy fan. Vi kör sveriska... Ja, vad fan kör vi? Vänta. Jag ska kolla. Sveriska ventiler kör vi. Från Saint Laurent till Nucleon. Nucleon. Du vet du vart det ligger någonstans, va? Ja, jag är i Frankrike. Nucleon. Oj, jävlar, där försvann den. Frankrike, det ser du. Jajamän, vi är på väg... Det ligger... Företaget heter så. Vi ska till Saint Laurent. Nucleon. Ja. Nucleon, vi ska ju till... Nu, vi har varit med om lite problem här. Softis har ju kört i diket och grejer. Men vi... Ja, jag var ju med om ett brott. Det var ju mordförsök. Ja, benbrott kanske. Det slutar med. Mina advokater kommer höra av sig. Ja, inte till mig i alla fall. Sen köpte jag ju ett eget släp där. Ja, men det fick jag ju inte använda för Softis vägrade berätta för mig att man skulle... Skitsamma. Nu är vi på gång i alla fall. Vi har med oss sveriska tomkassar, eller vad fan, ventiler. Det hade med jävelskap att göra. Ja. Vägra. Kör! Ja, men det var ju rött! Han är alltid rött när du ska köra. Ja, det är det. Ingen choklad har jag kvar heller. Nej. Vet du vad jag skiter i den röda ljuset. Ja, fast det kan du inte använda som chokladsubstitut. Vadå? Skiten. Nej, jag fick faktiskt inte böter. Jag körde mot gult. Ja, nice. Så det var ganska nice. Och ut ur Poissy. Poissy Ivy. Poissy Ivy. Fan vad det vi pratade om. Jo, vi har ju den här resan från noob till pro. Ja. Det är ju, vi kör ju build. Inte zero build alltså, utan vi kör build. Skitsamma, varför är jag inne i Fortnite-träsket nu? Vet du? När jag inte spelar Fortnite så gör jag kartor i Fortnite. När jag inte gör kartor i Fortnite så kollar jag på när andra spelar Fortnite. På riktigt? Ja.
I alla men fall. För fan, skaffa ditt liv. Ja, käften! Vilken jävla nöd. Sitter du som kastar ut såna jävla frön i din terräng för att de ska, så att du kan göra en åker och skit liksom. I min terräng, ja. Ja, i din åkermark. Kolla här då, här är ambassaden. Den internationella ambassaden, jag vet inte fan. Vart fan är du, åker? Bakom dig. Jag är ute i bushen. Ja, nu ja, men du var ju en ambassad precis. I alla fall. Mm-hmm. Det här är ju förutom Nob till Pro. Noob till Pros. Nob. Nob. Så är ju det här resan till Spanien. Spaniens farsa. Exakt, Spaniens pappa. Ja. Ja, nu välter du snart. Nej, för fan. Jo, bula. Nej, jag har ju lastat med vad det nu är, 22 ton. Det här skärper inte. Det är ju bra lastat. Ja, det är okay. Lågt. Låglastat. Ja. Kör ut på jag den motorvägen. Jag måste ju köra försiktigt här nu när jag har fler miljoner i lån. Ja, du har ju tog ju lån, ja. Så det. Ja, jag tog ett lån på 1 miljon, 1,1 miljoner och ett lån på 500 000 för bra. Att laga lastbilen. Bra där! Är det någon som kör om dig? Ja, ska jag ju fan. Men vad fan, hur snabbt kör du? Nej! Åh, kast av dess! Ja, men det var fan, det kom en lastbil där. Jävla mjölknisse kom det till. Ja. Ja, nu vart det fler filer. Ja. Här är ju Sago 3. Fan, vad nice. Jag kör mellanfilen med dig, Softis. Vi kan fila tillsammans. Ja. Sago 3. Det är norska. Ja, det betyder Sago 3. Ja. Typ. Nu är det 90 här. Då bränner vi på det, kan jag. Är det så här fin viltbro igen? Brassa på. Ja, men de är så fina, de där små rackarna. Ja. Där kan man ju tälta, vet du. Ja, den var ju inte så stor. Den var ju inte så stor. Oh. Nej, här är det ju fan ingen viltbro. Nej. Nej. För smådjur. Ja, väldigt små. Jag vet inte vad det där var. Ekorrar kanske. Varför var det en tunnel där? Alltså? Jag vet inte, du får fråga någon som vet. Men i alla fall, Spaniens farsa, Carlos farsa bor ju längst upp i västra, norra, nordvästra Spanien. Så det. Ja, det är dit vi ska. A Coruña heter det. Ja, exakt. Säg det tre gånger. Nej. Nej. Jävlar, jag varvar när jag växlar ner. Varför växlar jag ner? Det är oklart. Jag dricker lite Monster. Jävlar, jag varvar. Jag växlar ner. Så sa jag inte. Så varenda jepparaggare någonsin. Gör de det? Säger de så? Nej, men jag kan gissa. Och så dunkar de plåt. Ja. Nej, jag kan inte. Jag har så jävla ont axeln. Jag tror att jag har fått tillbaka mina problem. Jaha. Jag har inte tränat på 1,5 år nu, så det kan vara det. Vilka problem? Ja, ont i axeln. Ja, det har jag jämt. Ja, men jag opererade ju axeln. Jaså? Ja, härligt. De var ju inne med en sån liten såg och en slipmaskin. Mm. Och så slipade de lite så i mellan benbitarna, så att säga. Ja, fan, ja. Det är gött. Och grävde bort allt sånt gammalt slask. Ja. Så, och så vart det inga kvar av dig. Jo, nej, jag har varit jätteliten. Var 16 kilo mindre. Men i alla fall, det löste sig. Men nu har jag inte tränat på bra jävla länge, så då kommer ju skiten tillbaks. Det är för att du har inte tid. Du kollar för mycket på Fortnite. Ja, jag hör det. Forknife. Ja. Fan. Varför gör jag det? Det blir ju en del builds där. Ja, det blir rätt mycket builds. Ja. Såklart. Kör så här build battle carter med dig själv för att sitta och träna. Ja, det gör jag faktiskt inte. Jag bygger dem. Du bygger såna kartor? Jajamän. Fan, sjukt. Ja, jag har inte byggt klart någon än, men det är på väg att bygga klart min första karta nu. Låter bra. Ja, men det är... Vad ska du med den sen då? Jävla tid. Jag lägger ut den. Tolkar i röd. Kan folk få spela om de vill? Ja, men alltså... Ja, jo. Men vad får man ut av det? Får man nog glädje? Ja. Glädjen av att se att 10 pers spelar ens karta. Ja, exakt. Exakt. Fan. Jag har lagt 400 timmar på den här. Nej, inte 400 timmar. 50 jag vet kanske. Inte. Det är skitlänge för att 10 pers ska spela den. Ja, det är det faktiskt. Jag hoppas att vi blir mer än 10. Kanske 32 pers. Då är vi fullt lag. Alltså, det är ett lag då? Nej, det är 16 lag. Vi är 2 man i varje lag. Ja, det var små lag. Ja, jag födde precis en Merca. Födde du en Merca rätt ur Arvi? Det kom ut, nej, fram faktiskt. Oj. Framskjorten. Jävlar. Ja, det kom ut en Merca. Oj, vänta nu. Nu får vi se till att köra in här. Kör rätt fil.
fan vad nära jag höll på att åka fel. Ja, det ska du ge fan i. Ja, det ska jag faktiskt. Har vi väldigt dåligt väder bakom oss här nu? Det vet inte jag. Ja, det har vi. Och jättefint framåt. Ja. Ja, vad skönt att vi åker åt rätt håll. Jag kan kolla genom att gå ut i tvåan här och titta bak. Oj, ja. oj, vad dåligt väder. Ser det lika illa ut där? Ja, det gjorde det faktiskt. Man kan ju faktiskt bara dra ut huvudet. Ja, det kan man göra. Det blir ett jävla liv. Ja, det dånar så in i helvete. Ja. Jävlar. Ja, det är en cool funktion. Annars då? Vad händer i Klippan där du bor? Bor du i Klippan? Klippan, ja. Det är istället som heter Klippan. Ja, Skåne. Ja. Är det Skåne då? Nu har jag hämtat en bänk en gång. En bänk? Ja, en sån köksbänk. Det måste ha varit en jävla dyr bänk om du åkte ända till Skåne för att hämta den. Den blev dyr. Det gjorde, ja, det gjorde den faktiskt, för att den kostade 4, tror jag fick den på Tadera, 4 och 2. Köksbänk, menar du alltså sån, alltså där man har underskåp under? Nej, en köksbänk som man sitter på. Jaha, en kökssoffa? Ja, fast jaha. Soffa. Fan, den tror jag att jag kommer ihåg. Ja, den är jättefin. Sen den är typ 50 år gammal, ser ut som ny och så är det så pin. Det är så pinstolar typ, fast vänta, vi ska upp här ju. Jävlar. Ja, det ska vi. Jag vet inte hur en kökssoffa ser ut. Precis, den är svingammal, 50 år-ish någonstans där. Ja. Kostar 4 och 2 fick jag den på från Tradera, kostar 6. Och ska man köpa de nya så ligger de på typ 12 eller 14 eller 16, jag kommer inte ihåg. Men de produceras ju inte längre, så att det... Jag kan säga, den var ju jättegammal, då kan du inte köpa en ny. Nej, men kopior på dem från samma företag säljs för det priset, fast en annan färg typ. Ja. Ett annat material. Anyhow, jag fick böter på 3000 för fortkörning, så den blev jävligt dyr den. Då? Ja. Så att det kostade helt plötsligt 7 och 2. Oh. Det var konstigt. Det var så jävla liten fortkörning också, kan jag tycka. Varför kommer jag ihåg köksoffan och inte fortkörningen? För att jag sa det nog inte till dig. Jasså! What the fuck? Jo, men det måste jag ha sagt till dig, eller? Ja. Varför skulle jag inte ha gjort det? Ja, precis. Till mig! Det var en sån... Det var en motorväg. Det var 150 på den jävla motorvägen också. Var det 150? Nej, det var det inte. Nej, men du tyckte att det var... Nej, det tyckte jag inte. Nej, för fan, är du galen? Så snabbt kör inte jag. Aj, för jag kör ju aldrig fort längre. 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 Polisen sa till mig, vet du vad? Det här är inte bra. Nej, sa jag. Har du några barn som kollar på YouTube? Vill du ha en autograf mot det? Att vi drar den här, driver den här fortkörningen? Fan, vad sjukt om det hade funkat. Tänk om det hade funkat. Nej, så var det inte. Fy fan, vilken god väg här. Ja, det var fint, det var mysigt. Det här känns inte som så här, jag tänkte säga, men som i Europa. Nej, jag vet inte. Det här känns som Öland. Ja, men det känns väl mer som typ New Orleans i USA. Norra Öland. Det känns Swamp-träsket liksom. Vilket träsk. Fan vet jag. I alla fall, alltså det gick lite fort där. Ja, så gjorde det så. Märkte jag inte. Helt legit, och jag märkte inte ens det. Jaha. Tyckte jag. Wink, wink. Sa jag i alla fall. Ja, precis. Ja, självklart. Men, ja, fan, skit examen. Jag fick böter. Ja. Man ska inte köra för fort, folk. Nej, ska man inte göra. För det... De flesta får faktiskt fortkörningsböter någon gång i livet. Ja, det tror jag. Det tror jag. Tyvärr. Det är nog inte många som klarar liksom 20-30 år. Utan fortkörningsböter? Nej. Visst, det är klart att det finns folk som gör det. Men ja. De är ju lätträknade. Ja. Och om man dessutom kör ofta och har egen bil och så, för har man ingen bil... Då kan jag tänka mig att man inte får fort. Kör, så. Men då räknas man väl ändå automatiskt bort. På tal om, jag fick 8-8 i böter. Oh jävlar, nu ska inte jag skratta för mycket, för att jag höll på att köra för fort här också. Det har varit jättedyrt. Ja, det är inte bra. Nej, men det är inte bra. Man ska lyssna på Fabro Polis, tycker jag. Ja, jag har bara fått en. Ja. Det räcker. Bra. Jag har fått 7. Men... Jag skojar. Jag tror dig. Nej, ja. Att jag skojar, ja. Nej. Jag tror att du har fått 7. Det har jag faktiskt inte. Nej, men det här var back in the day. Du, när man var ung och dum, menar du? Ja, för 5 år sedan kanske. Jag är fortfarande dum, verkar det som.
efter, jag vet inte om det hade något med det att göra, men nu kör jag så långsamt så nu kommer jag inte upp till hastighetsbegränsningen ens en gång. Jag tycker också att jag kör långsamt nu för tiden faktiskt. Jag tycker det är gött. Ja, det är ganska gött. Ekonomiskt där. Mysigt. Hinner titta på saker som hinner tänka. Ja, precis. Ja, det är härligt. Jag har ju lugnat ner mig med åren. Ja. Det är skönt. Mm. Man måste ju liksom komma in i det här pensionärsmodet. Så om det är någon som polis som kollar på mig nu som jag kör i spelet här nu, kör jag inte på riktigt. Ni behöver inte komma hem till mig och kolla ifall jag kör så. Nej, jag gör inte. Nu kör jag i och för sig inte så här hemma, men ni behöver inte stå utanför mitt hem och vänta på att jag åker. Nej, följer efter för att se vad du gör. Ja, vilken jävla följe. Civilar, vet du. Varför bromsar jag när jag ska gasa? Jag vet inte. Jag trodde vi skulle in här, det skulle vi inte. Nej. Det blir en följetång. Ja, exakt. Vi har följa lång bara. Följa lång istället. Har inte vi redan dratt det skämtet en gång? Följa lång, det är han gamla cowboysan. Jag tror vi drog det skämtet sist gång. Jaså? Ja. Nu körde jag över massa saker här. Vi får ju inte köra för långsamt heller, för då blir vi sena. Fan, kolla här gott folk. Jag har dratt av min knopp. Oj. Och jävlar, nu håller på att köra ut i diket. Gör inte det. Nej, så nej, nu det är lugnt med tiden. Jag kan ha den som en sån här tumring som man hade förr i tiden. Ja, det har jag aldrig haft. Det hade jag när jag var 14. Kan jag tänka mig. Jävlar vad fjantigt. Ja. Ja. Nej, smycken är inte min grej. Ja, men på tummen. Ja, men det är väl fortfarande ett smycke? Ja, men av vilken anledning på fucking tummen? Ja, vilken anledning någonstans? Ja, man kanske är gift, vet jag. Ja, men då räknar inte jag det som smycke. Nej, då räknar du det som tvång. Nej, men, nej, det är mer sån där, som en sån här tag som kossor har. Jag är ägd. Ja, exakt. Det är mer en sån. Det är inget så här, titta vad fin jag. Det är ingen sån grej. Nej. Det är den där taggen. Enda anledningen jag kan tänka mig att ha en sån på tummen, det är ifall man ska på fest och behöver ha en öppnare med sig konstant. Så man har en sån här ölöppnare under ja, tum. Ja, för sån finns det ju. Ja, det gör det. Jag tror att de gör jätteont att öppna med. Tänk om du klämmer kapsylen i skinnet samtidigt som du... Ja. Då blir det bara ett, då försvinner den delen av tummen där. Ja, då blir så det kan bara... man inte göra så igen. Jävla fan, nu ska jag köra. Här har vi ju Bordeaux. Åh, Bordeaux! Gillar du? 7000 solar. Ja, precis. Luktar läder, gammalt svett och äldre herre. Fast läder luktar rätt gött. Ja, det gör det. Jag vet inte om jag dricker. Gammalt svett vet jag faktiskt inte om det luktar så jävla gött här. Nej. Eller äldre herre. Nej, läder dock. Oh. Ja, det kan vara nice. Mm. Eller gamla vindruvor, inte så men... Hallon. Oh. Oh. Fan, de hade hallon på Ria på affären häromdagen. Var det såna ljusa hallon eller var de så lite mörkare? De som ser så jävla saftiga och dyra ut. Alltså, de såg dyra ut, ja. Och det var de ju också. Men de var på Ria och tänkte, det här ser gött ut. Sen tittade jag lite noggrann och så bara, det här lurvet här vet jag inte. Lurvet? Var det mögel? Ja, det var softa ju... häst! Ja, men det är rött här. Du kör stopp för fort. Här. Ja. Jag kör aldrig för fort längre. Nej. Det har soffan lärt mig. Och du är alltså, ligger inte för nära eller? Kökssoffan. Kökssoffan, ja. Nu jävlar, nu kör. Nu. Let's go. Det var de snällaste poliserna jag varit med om i hela mitt liv, tror jag. Jaha. Ja, de var så trevliga. Jag vet inte fan, vi började prata om något helt annat. Om det var kaffe eller någonting, jag kommer inte ihåg. Okej. Okay. Ja, men det var... Jag tror jag hade med mig en kaffe eller något som jag hade köpt på något sånt ställe. Och jag sa att det var fan vad gott kaffe de hade på det stället. Och jag bara, jaha, vart har du köpt det då? Ja, men det är på den macken. De har börjat... Jo, men du är någon som har börjat sälja sån... Starbucks-kaffe kanske? Men jaha, Är det en mack som gör det eller? Ja, det är Supreme. Ja, då var det kanske de som jag pratade om. Så var det nog. Vet du, jag har ju konversationer med poliserna när vi stoppade. Ja, hörde jag. Ja. Värsta kompisarna. Jag blev stoppad en gång när jag övningskörde. Det var lite samma där, förutom att det inte blev några böter, att börja prata om massa annat istället. Ja, varför blir du så jävla förvånad? Övningskörde utan papper. Ja, utan papper, utan skylt i en bil som stod gräggad på någon annan.
Det var bara knas där. Ja, det var det. Det var nästan mer olagligt än vad det gör på med. 130 på 120 väg. Ja, ja faktiskt. Ja, det var nära. Ja. Det var en sån konstig polis, det var lugnt. Sen blev man ju farsa, va? Och då kände man att köra för fort, det vill man inte göra längre. Nej, för tusan. Tänk om man krockar. Ja, ja precis. Så tänkte man ju inte innan. Nej, men man gjorde... Orleans! Vi åkte förbi Orleans! Jag sa ju det att det såg ut som New Orleans, fast i USA. Det här var gamla. Ja. Då tänkte man mer, jag krockar inte. Det tänkte man. Ja. Ju äldre man blir, ju mer så här riskbedömning kommer in i det. Ja, ja precis. Och typ så här, what if, om det här händer, vad händer då? Ja, exakt. Fast för om det händer, du vet. Det är det som är grejen. Om det händer, kommer jag att klara det här då? Ja. Nej, det gör jag inte. Hej, då skiter jag i det. Ja. Yeah. Det är lite så jag ser det med flygplan. Ja, jag tänkte precis säga det. Så måste du ha sett det med flygplan under hela ditt liv. Ja. Ja, men det är det. Kommer jag klara en krasch? Nej. Nej. Då skiter jag i att flyga då. Ja. Klarar jag en krock med bilen? Ja, antagligen. Ja, kanske. Då kan jag köra. Då kör du bil. Ja, lite så resonerar jag. Fan, är jag upp och kör på totalkanten här. Kör ju riskbedömning redan. Jävlar! Since the 1980s. Ja. Ja, ungefär. Fan, det är ganska vi har ändå 120 km kvar, det är sjukt. Vi fick ju åka, fick ju bil bara för att hämta jobbet. Ja, det är sant. Vad är det för ni här jävla omvägen? Jag fick ju åka det två gånger. Ja. Bara för att. Ja, det var ingen bra riskbedömning där när du körde om. Nej, jag var ju inte helt beredd på att han skulle knuffa in mig i räcket. Nej, men lik förbannat så körde du om. Ja, jo. Dålig riskbedömning, säger jag. Ja. Jag visste inte att det där var en feature, så att man kunde bli... By the way, folk har bytt färg på sitt slaskbil. Lastbil. Folk? Softies har bytt färg på sin lastbil. Läpp. Ajmen. Släppet också. Ja. Så jävla coolt. Ja. Ingen som märkte det säkert. Ja, det gick från gult till grönt. Ja. Nu mejar du snart någon här. Nej då. Nej, okej. Det är chili vanilj, vet du. Chili vanilj, vet du. Kan man blanda chili och vanilj? Kan man säga. Det är ju klart. Jävlar! Det blir bra. Det tror jag det blir. Tror du då? Ja, det tror jag. På riktigt? Ja. Ja, okej. Okay. För choklad och chili är ju en grej, tänker jag. Precis, och vanilj är ju lite sött. Det är ju ungefär som choklad, fast tvärtom. Det är ju faktiskt inte alls som choklad, men det... Jag ser ju det som motsatsen. Asså. Det är antingen en chokladglass eller så är det vaniljglass. Ja, men hur fan kan det vara motsatsen? Det är ju inte ens samma, parametrar. Parametrar. Hade du lekt med den här lilla kemisten när du var liten eller? Fan, jag åkte fel softis. Va? Jag får ta ett varv i rondellen. Vet du vad de säger i Norge? Max 3 varv. Max 8 varv står det. Ja. Åh, gud. Vi skrattar åt. Ja. Nu ska vi se här. Vi skulle ut på... Var det den här eller? Här. Men du har väl... Här var det. Ja, men den var så knasig. Jag stannar till lite här. Ja, vad bra. Ja. Jag ser dig med så. Ditt lånesläpp. Jajamän. Bara en sån sak. Åh, herregud. Ja. Ja, jag fick ju se köpensläppet en liten stund i alla fall. Ja, men det var fint, var det? Ja, gud ja. Oh, ja. Vad fan pratar vi om? Vanilj? Vanilj, ja. Vanilj och chili. Ja, men det tror jag passar bra. Vad har du tänkt göra med chilimarmelad, eller? Vad heter det? Chilimarmelad, eller? Marmelad? Marmelad. Släpp in den här jävla civilisten nu. Så. Ja, han står med varningsblinket. Nej, ja, det var bara en jag tänkte på chili vanilj. Ja, men du odlar ju chilis. Ja, jo, men inte vanilj. Nej. Det går nog inte ens att odla, för det måste väl... Pistillerna behöver väl pollinera sig skit. Men det kan man väl manuellt pollinera? Ja, jo, visst, absolut, men inte alltid. Är det någon som vet hur man pollinerar, så är det fan med jag. Hur man pollinerar min sand. Det går väl inte att göra med alla saker, tror jag. Jag har för mig att det är någon planta som du måste vara... Det måste vara en... Du måste ha en... både och av plantorna, liksom. Ja, men du kan ju fortfarande pollinera sinsemellan. Ja, men du kan ju inte pollinera vaniljplantan från sin egen vaniljplanta. Nej, om det inte är en sån. Jag vet inte vad vanilj växer på.
Oh my lord! Jag ska googla på telefonen. Det var Farming Simulator! Oj, skräll. Fan. Det är väl en... Det är typ av en slags buske, va? Vaniljbusken. Planta. Nu ska vi se. Bilder. Äkta vaniljplanta. 475 spänn på CD-on. Åh, herregud. Det är sista stället jag köper vaniljplanta på. Det är någon jävla klättergrej. Klättersak som växer upp i trädet. Klätterväxter kanske. Ja. Vanilj. Ja, bourbon är fint. Fan, det måste... Vanilj. Vanilj vill jag odla, vad kul. Ja. Ja, då tar jag... Just det, så är det. Det är en orkidé, det. Ja, det är precis, den såg orkidéig ut. Det är en orkidé. Du ska stänga av här, bara. Ja, för fan. Jag har släppt telefon. Får man inte pilla med när man kör inte. Vanilj orkidé spalier. Fan, vad roligt den var. Men sen finns det väl en som luktar vanilj bara, tror jag. Ja, men det vill man ju ta. Man vill ju ha skiten som man kan käka. Ja, exakt. Kanel är lite väl overkill. Men vanilj såg ut att gå bra. Fan, om man skulle skaffa en vaniljorkidé och ha här i rummet, då dör de väl på två röda. Ja. Det är aldrig ljus här inne. Det är alltid neddragna gardiner. Ja, men det är samma här. Men jag har ju 500 watt LED. Ja, det är sant. Minst. Den här trötta bilen. Vad är det för trött bil som är framför mig? En jävla betong... Är det betongare? Katt står det på den. Vad fan är jag, du? Ja, katt faktiskt, ja. Gud vad trött den är! Jag tyckte han kör skitsnabbt. Tycker du? Ja, det ser ut som det. Nej, han kör långsamt. Där kommer du väl inte igenom? Avgift på 266 kronor betald. Så, nu kör vi. Jag trodde den var avstängd, det var ingen ikon där. Ja, jag hinner. Så lämnar den skiten bakom oss, så åker vi. Men det är gött att vara lite så här ute i börsen då. Ja, men det var då. Ja, men det är fan nice. Ja. Här ska vi svänga. Bra. Emot Central Nuclear, det är någonting jag hade inte läst. Fan vad du stannar. Nej, men jag körde långsamt bara. Jag läste på skylten. Ja. Det kan inte vara långt kvar. Nej, det är det inte. Vi är nästan framme. Bra där. Bra jobbat. Bra kört, guttar. Ja. Vet inte det, ja. Jag hör dig lite grann där bak. Jajamän. Det är jag som tutar. Ja, jag kunde tro det. Det är jag som tutar. Du fick inte ha sån kompressorhorn på den här. Eller hade du inte låst upp den? Varför? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg. Kan man inte stänga av ditt namn över din bil? Det borde man kunna göra. Nej, du får hålla in Z på tempo det. Vad jävla dumt. Ja, att det inte var toggle den så gång utan det var hålla in. Ja. Jag försökte när jag tar tumnaglar så försökte jag få bort det. Jag googlade så fan, det gick inte. Då bara håll in Z när du tar tumnaglar. Ja, men det gjorde någonting annat i fotomenyn. Typ bredbild. Fan, är det en bäver som har varit här eller? Ja. Bäver. Bäver och bäver. Sjukt att jag ens blinkar. Det är helt galet alltså. Det här var ett fint område. Här skulle jag kunna tänka mig att bo. Ja. Det ser ut som på slätta. Ja. Det här var trevligt. Så här lite avsides. Men ändå nära till stan. 43 kvar. Jag har ju ingenting. Ingenting. Jag har ju ingen GPS, så jag måste ju ha fram med den där även. Ja, just det. Har du tryckt F3 en gång så den inte är så stor och ful? Ja. Ja. Nu har jag ingenting dock. Nu har jag stängt av den helt. Ja, det är jobbigt. Ja, det känns jättejobbigt helt plötsligt. Ja, nu, så länge du inte ligger precis i hasen och ser vart jag kör så vet du ju inte. Exakt. Här hade vi Nucleon-pil. Ah, då är det dit vi ska. Mm. Kör efter pilarna. Nucleon, det låter som ett kärnkraftverk. Mikroföretag. Asså? Mikrovågsugnar. Det tror jag inte. Nej, jag vet inte. Jag hittar på. Kärnkraftverk sa jag. Mikrovågsugnar sa du. Ja. Det lilla kärnkraftverket. Tänk fan att driva en mikrovågsugn med ett kärnkraftverk. Ja, jävlar vad varmt här, det här är ett kärnkraftverk. Jag jobbar ju Homer Simpson. Mannen, jag sa ju det. Nuckeljon, det lät som ett kärnkraftverk.
Jag trodde stället hette så. Det är helt sjukt att jag har rätt alltså. Och att de har döpt företaget det där, det är ju lite... Nuke! Nucleon! Ja. Det är som att döpa mjölkföretag till mjölkis. Softy som mjölkis. Ja, det är du och jag då. Ja. Jävlar, men jag hoppas inte det kommer någon bil här i... För att du är så jävla blek. Wow! Wow, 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 wow! Fan, vilket mega växthus till vänster. Mannen, ska vi in här? Nej, nej. Jag vill inte titta på växthuset. Ja, men för fuck's sake. Ja, men det var ju apstort! Intressant. Ja, de där kan ta höra av sig. Ni från spelet, hör av er. Ja, en springpike. AI, hör av sig till dig. Ja. Det är Siri, ni idioten. Ja, jag ska se vad Siri... Jag ska inte snacka skit om Siri. Jo. Jag ska se om Siri har sagt någonting. Nej, absolut ingenting. Okay. Vad äckligt vatten det var här. Saint Laurent! Ja, men det här är sån nuclear water. Det var sådana sörja de fick ut ur din axel. Fy fan, det var nog ännu vidare än så dock. Den slog in och härjade min axel alltså. Ja, fy fan, stackars jävlar. Ja. Hon fick OB. Kommer du ihåg det programmet som man såg på när man var liten? När det var inne ifrån sin kropp. Det var massa... massa blodklumpar som sprang. Alltså, ja, i blodomloppet liksom. Ja, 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 för fan. Och så var det i järnkontoret, så var det en sån liten gubbe. Han hade vitt långt skägg och vitt hår. Det kommer jag inte ihåg. Men det och så hade de långa ben och långa armar och smala armar och ben som fan. Jag kommer fan ihåg, jag kommer inte ihåg vad det heter. Nej, jag har ingen aning. Hette men det var säkert... Här, i din kropp eller? Ja. Det var säkert konstigt. Sjukt bra. Tyckte man då. Skulle jag se det nu så skulle jag nog känt, vad är det här? Nej, jag kommer garanterat sätta på det sen. Det här? Och visa Theodor allting ifrån kroppen liksom. Ja, jag tror inte jag lärde mig något. Jo, det är klart man gjorde. Jaha, kommer du berätta något du lärde dig där? Ja, att dumma bakterier blir bortkämpade av de goda. Och det visste du inte? Alltså, ja, men det har inte lärt dig inte så bildligt som man fick via den liksom, serien. Tror du att det är så då? Ja, det är klart att bildligt. Det är så. Ja, ja, för fan. Jaha. Ha, ja, nu ska vi leverera lite hästkött till Nucleon då. Nej, ventiler. Ja, så är det. Jaja, hästkött kött får vi inte köra i de här släpen. Ah! Nej. Inte ens döda hästar. Nej. Kylbil. Det var som fan. Fan, vad snygg lack på en av släpen. Oj, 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 oj. Ja visst, ja visst. Ska vi se ifall man kan få ett enkelt uppdrag idag eller man måste 40. Backa in mellan... 40 XP får jag nu igen. Har jag fått några böter idag? Vet inte. Här på det här uppdraget. Det tror jag inte, va? Ja, vet inte. Jag hoppar inte det. Ja, nej, nej. Jag har gått sjukligt mycket minus. Ja, det har... Vänta, det var bara 40. Det var bara 40, ja. Fy fan, vad dåligt. Ja, lite taskigt. Vart var det jag skulle då? Ja, jag ska in bakom hörnet här borta i alla fall. Ja, ja. Antar att du ska någonstans där i krokarna du är med. Ja, men var du tvungen att göra så där? Kunde du inte bara köra fram och... Nej, det kunde jag inte. Det är liksom här. Fan också, ska jag också behöva göra det här nu då? Ja, för det här kan du inte vända på något sätt. Oh, där var någonting. Dun, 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 dun. Oh, jävlar. Ja, då backar vi. Fan, det är sjukt att jag nailar backningen på första försöken när det är du som spelar in. Vänta, jävlar. Sen är det jag, jävlar. Då ska jag krångla som idiot. Varför är det så att jag backar när jag kör framåt och tvärtom? Fan, vad irriterande. Det här kommer alltid ha det så ända tills vi byter och jag kommer aldrig att byta. Jag hatar att det är så här. Ja, det går ju att byta som sagt. Ja, jag vill gärna göra det. Du får lära mig. Ja, du byter... växellådstyp. Jaha. Varför är det ingen som säger det till mig då? Det är ett par kommentarer som har sagt det och jag. Okej. Okay. Ja. Har jag i och för sig, det vet jag om i och för sig. Jag kommer aldrig ihåg vad jag ska göra. Nej, det är där du bindar så får du välja växellådstyp. Du väljer en annan typ av växellåda. Ja, okej. Okej. Så det är inte värre än så.
Nu är uppe lite där på kanten. Jag är ute i F2 här och här är jag, vet du. Eller... Ja, du är i tredje person. Aj, aj, aj. Nej, du ska fan inte säga aj, aj till mig. Jag nailar det här. Gamle Nobbvinkeln. Jajamän, älskar den gamle Nobbvinkeln. Så. Ja. Så det gick ju jättebra det här. Ja, för fan. Koppla loss, sänker stödhjul. Stödben menar jag. Och jag fick en, två, tre stycken olika archiven sticka samtidigt där. Wow. Aha. Nej, okay. Jag blev inte level 7, 6 för, eller? Ja, okej. Okay. Jag är snart level 7. Fan, jag jävla levlar inte upp där. Goddammit, jag fick 100 000 för detta uppdraget. Ja, fick 130, ja. Ja, det kan du behöva. Ja, det kan jag verkligen behöva. Men jag har ju inte lika mycket lån som dig. Men kan man få betala tillbaka lite utav sitt lån här, eller? Om du har råd. Har jag råd? Bank! På tal om. Vänta nu, har jag två lån? Fan, det fattas 30 000. Jag har två lån! Ja, det vet jag. Men vänta, det kan inte... Ja, jävlar, jag har fan 5,5 miljoner i lån. Ja, jag har 1,6. Men 500 000 kan betala tillbaka efter nästa jobb. Jag kunde betala av... Vänta, va? Hur kunde jag betala av? Jag vet inte. Hur funkar det där? Inte ja, för att jag hade... Ja. För jag tog ju det 4 miljoners lånet, ja. Aj. Ja, det gjorde du. Vad konstigt. Kom och titta här nu på... Nu har jag 2 miljoner. Nu har jag 2 miljoner i tillgångar, by the way. Jaha. Men måste jag betala tillbaka hela? Kan inte betala tillbaka? Ja, det måste jag faktiskt. Jag kan inte bara betala av en liten del, nej. Jävla shit, alltså. Kom och titta på det här snygga släpet. Vart är mitt släp, by the way? Det är i garaget igen. Fan! Jag, i Göteborg. Jag la ju 40 000 på det där! Ja, så alltså går det. Alltså, kolla det snygga släpet vänster av mig. Dumt. Vilket fint. Vilket då? Nukleon. Vart då? Bakom grävmaskinen. Jämte grävmaskinen. Vilken grävmaskin? Till ditt höger. Det finns ingen grävmaskin där. Nej. Jag tror vi har olika... Jaha, det var ju synd. För jag har en grävmaskin och ett lila släp här med blixtar som står Nukleon på. Det finns absolut ingenting här. Och ett rött släp med en stor skopa på och sen ett tomt släp. Så jag har 4 släp. Det finns ingenting här. I alla fall, gott folk, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer. Kan ni gärna lämna en liten kommentar också. Så är vi alldeles strax nere i Spanien. Vi ska kolla vart det är någonstans. Det är en bra bit kvar. Är det det? Ja. Det är fan, det är en bra bit kvar. Vi har... Vi har kört halvvägs typ. Ja. Okej. Okay. Jo, halvvägs har vi kört. Typ. Ja. Enligt den här så har vi 230 mil kvar. Ja. Ja, det är en bit det också. Ja, den vill att vi ska åka över till England och sen ta... Vi ska dit. Tänk, ska vi inte bara göra det? Kan det är fortfarande bara... 230 mil. Kan vi inte... Skitsök samma, gott folk. Vill ni se mer utav detta, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera, kika i Softies kanal. Länk finns i beskrivningen så ses vi där i nästa video. Ha det bra! Hej då!